applåder till samtliga inblandade av Stockholm Comedy Contest 2016. Herregud. Det går inte att tävla i stand-up, men vi har gjort det ändå. Jag är otroligt glad över er i publiken. Nu ska vi försöka få på värmen här till själva finalnumret, så att det blir riktigt rinnigt och härligt. Så här vill jag göra. Jag vill att samtliga som tävlade, alla 10, ni ska komma upp på den här scenen och få den fetaste applåden. Kom upp nu. Formation. Håll i applåden, publiken! Här har ni dem, samtliga. Här har ni dem, håll i applåden. Är alla inte på scenen? Coolt, kom upp på scenen. Huka dig. Det här är perfekt att ta en bild. Man måste ta en bild på det här. Om man har sin kamera. Titta ditåt. Huka er, ni som är där framme och ni andra kommer fram. Perfekt. Kan ni huka er lite till? Inte så långt ner. Håll i applåden! Visst! Huka! Ta bilder! Ja, här har ni samtliga vinnare. Sen skulle man kunna göra så att man skulle kunna hålla på så som de gör i Idol och andra skitprogram. Men vi gör inte så. Nu kliver ni av scenen. Nu kan ni bara gå av scenen allihopa. Ge dem applåder! Här har ni dem! Samtliga! Det är så att... I alla andra program så ska man plåga deltagarna så mycket som möjligt. Men här på Stockholm Comedy Contest så är vi professionella och vi gör inte det. Bland annat för att jag har varit med i egna stand-up-tävlingar och vet precis hur de här känner sig. Nu ska vi göra så här. Jag vill ta upp a special lady. She's an international star. So give it up for Kathy Roche. Applåder, jubel! Det är en stor ära att vara dömare på Stockholm Comedy Contest. Jag kan tala danska, därför jag förstår svenska nästan allt. Jag hoppas att ni kan förstå mig. Ja. God. Men danska är som svenska, kun jag strålar till dig. Ja, räcker mig över på dansk. Vinnaren har gjort en fantastisk uppträdande idag. Vinnarens material är riktigt roligt. Ja, det är. Ja, vinnarens närvaro upptog det hela scenen. Ja, jag kan se riktigt mycket. Jag kan se mycket internationellt potentiell. Och nu ska Janne berätta för er. For air. Yeah. Then winner are. Thank you very much. Thank you very much. Ja, får ni gå hem och googla sen så går ni förstå hur stort det var. Ni får baka ihop Björk och några andra. Hörrni, nu är det dags. Nu är det dags att kora vinnaren. Är vi beredda på detta? Ja! Gabbe, har du laddat fanfarlåten? För nu kommer jag läsa upp namnet och sen brakar helvetet lös. Fast välj någonting, du vet, välj någonting som du kan välja. Innan jag korar vinnaren ska jag säga att jag har lite härliga såna flyers där ute, man måste ta. Även du håller på att somna nu, ser jag, eller? Har du fått en stroke eller vad som händer? Du lever. Hej, här är jag. Nu ska vinnaren koras. Stockholm Comedy Contest. Vinnare 2016 är... Yeah.
undrar Robin Grubbström, ta ner musiken, gräver lite mer, ta ner musiken.